då så, då ska vi över till någonting lite coolare. Åtminstone någonting lite kallare. Vi ska till något som för mig är helt nytt. Det är Cryo Light, skulle man kunna kalla det för. Vi ska nämligen tala om att kyla hjärnan. Så välkommen Mats Blennow. Hej. Det är bra. Hej Mats. Adjungerad professor Karolinska institutet. Mm. Jag nämnde lite skämtsamt här, kryoteknik. Mm. Men finns det någon verklig koppling? Är jämförelsen helt fel med det som du ägnar dig åt? Ja, den hummar inte helt och hållet friskt, men okej. Okay. Kryo betyder kall och ja. Teknik. Det är inte så mycket teknik, det är mycket känslor, det är mycket sjuka barn vi jobbar med. Och det är en hel del teknik runt omkring dem, så ja, okej. Okay, lite grann. Jag köper. Ja. Alltså för mig är det här alldeles nytt, men att man har börjat forska med att kyla ner barns hjärnor, för det är det som man ska tala om. Hur länge har ni forskat kring det? Jag kommer komma in på det lite senare, men det är en etablerad behandlingsmetod sedan cirka 7 år tillbaka i Sverige och i Västeuropa. Är det bara jag som har missat, eller är det fortfarande ganska... Ja, det är nog bara du faktiskt. Det är så. Ja. Nej, det är inte så känt. Det är inte så hemskt vanligt att barn råkar ut för så svår syrebrist vid födelsen att det behövs. Ungefär 200 barn kanske i Sverige per år. Det föds 115 000 i Sverige per år, så det är inte det vanligaste som händer. Men när det händer så måste vi göra någonting för att försöka så gott vi kan rädda så mycket som kan räddas. Jag kommer berätta om att det fungerar bra. Mm, det gör det. Du ska få göra det, du ska få berätta. Tack snälla. Varsågod. Okej. Ers Kungliga Höghet, åhörare. Jag ska bara plocka fram min presentation. Jag har råkat ut allt för många gånger för det här hemska att prata efter min vetenskapliga pappa, Hugo. Och det är inte lätt att göra det. Första gången jag benämnde Hugo med det så stod min doktorand upp och sa, men vad är jag då? Är Hugo min farfar då? Det tyckte inte Hugo om. Fredrik undrade hur länge vi har hållit på med det här. Det har pratats mycket idag om att forskning har hänt de senaste 20 åren. Men när det gäller forskning ska man också titta tillbaka lite grann, tycker jag. Den här bilden tycker jag är helt fantastisk. Det är en person som betytt jättemycket för svensk förlossningssjukvård och för nyföddhetsvård som heter Björn Westin, som tyvärr gick bort i en ålder av 92 år för ett par år sedan. Björn han la ner nyfödda barn som råkade för syrebrist i en diskbalja. Han fyllde på kallvatten från en kran. Och sen hade han tagit ett diskställ som han hade böjt efter ett barns kroppsform för att de skulle ligga där. Och sen, som han skrev i den vetenskapliga artikeln, left them there until they screamed. De fick ligga kvar där tills de skrek, och det tog mellan 5 och 45 minuter innan barnen skrek. Det låter väl bra, men det mest spännande är att han följde upp de här barnen, och när han såg då... Tittar man på så svår grad av syrebrist så bör den stora majoriteten dö, och de som är få som överlever får svåra neurologiska handikapp. Av de här 9 barnen han rapporterade i första artikeln så var det visserligen 2 som hade dött, men av de 7 överlevande så var det 5 som överlevde till ett fullt normalt och gott liv och kunde gå i vanlig skola. Så Björn var före sin tid, det här var 1959. Man glömde bort det här. Jag kommer att prata lite grann om en del ställen där man fortsatte komma ihåg det senare. Är det här ett problem då? Det har pratats mycket om vad är den viktigaste sjukdomen. Det här är faktiskt på ett global nivå en av de allra viktigaste dödarna, mördarna, syrebrist för förlossning, men också orsaken för livslånga handikapp för våra medmänniskor. Både i västvärlden, men kanske framförallt i utvecklingsländerna. 2% av den globala totala sjukdomsbördan förlorade livsår i världen. Då räknar vi in krig, vi räknar in mord, vi räknar in cancer, HIV och allting. Men 2% beror på syrebrist vid födelsen. Man kan jämföra det till exempel med HIV som får anslag av välförtjänta anslag av stora grader, men bra mycket mer än den här forskningen. HIV står för 1,8% av den totala sjukdomsbördan i världen.
Varje år så är det så att 4 miljoner barn dör i sin nyföddesperiod i världen. Och 1 miljon av de barnen dör på grund av syrebrist vid födelsen. De som inte dör riskerar att utveckla något som vi kallar för HIE, eller en hjärnfunktionspåverkan av olika grad. Om den hjärnfunktionspåverkan blir av den svårare eller måttligare graden, så riskerar barnen död eller svåra livslånga handikapp. Och i våra utvecklade nämnd så handlar det om ungefär 1-2 promille av barnen som har det. Utveckla sådant tillstånd. Men det är väldigt mycket fler i utvecklingsländerna. Och av de som får en sån här hjärnfunktionspåverkan så är det ungefär 55-60% som dör eller får svåra neurologiska handikapp. Så det är ett stort problem på global nivå. Man måste fråga sig, om man vill göra någonting åt det här, vad är det då som orsakar skadorna i hjärnan hos barnen? Och vilka delar av hjärnan är de känsligaste? För att det kanske inte är samma område. Det som Hugo sa, aktiviteten i hjärnan ligger inte så mycket i framhjärnan hos det nyfödda barnet. Det ligger mer i de basala delarna, de inre kärnorna. Och är det de vi ska rikta oss mot, så kanske vi måste använda andra metoder än vad vuxenkollegor gör. Och vilka funktioner är på lång sikt som drabbas av skadorna? När jag en gång i världen gick och lärde mig det här yrket, så trodde jag det att... Jag är alltså läkare. Då trodde jag att det var så här att vi utsattes för någonting som tog död på våra celler, om det var hjärnan eller hjärtat, och sen var det kört. Och så är det mycket väl, att när ett barn eller en vuxen för den del drabbas av en stroke, så dör ett antal celler precis i samband med den här händelsen. Det som vi kallar för asfyxi. Och då dör väldigt många. Men därefter repar sig nervcellerna i hjärnan och kommer tillbaka. De jobbar och kämpar för att upprätthålla och återupprätta balansen i sin ämnesomsättning och jonbalans. Sen visar sig då att efter 4-8-12 timmar så inträder en annan fas där de barn som får permanenta skador, eller de människor som får det, de får en sekundär energiförlust. Energin räcker inte till för att balansera det här. Och det är de personerna, de barnen som drabbas av permanenta hjärnskador. Det här är en annan typ av fönster. Det är en annan window of opportunity. För här är någonting, här kan vi göra någonting. Vi har tid här. Det är inte precis här det händer. Och det vi vill göra det är att vi vill lyfta den här sekundära utvecklingen av en energiförlust till det normala och hjälpa hjärnan. Mekanismerna bakom den här skadan, det är flera. Vi trodde från början att det kommer inget syrgas till vävnaden, det kommer inget socker, och då dör cellerna. Och det fungerar så, visst gör det. Men det är också så att själva momentet, själva incidenten, bristen på tillförsel av blod och syrgas, sätter igång en kaskad av effekter. Bland annat så frisätts det en hel del signalsubstanser som i vanliga fall är av godo, som ser till att vi lär oss saker och ting. De kallas för excitatoriska aminosyror. Men de byter det här excitatoriska till att bli excitotoxiska. De blir giftiga istället. De frisätts i sådana mängder att kroppen inte kan klara av dem. Vi bildar också, när jag har hört det, att syrgas kanske inte är så himla bra egentligen i alla lägen. Och särskilt inte om man får för mycket syrgas. Det är någonting vi har tagit fasta på när vi återupplivar nyfödda barn eller när vi stöttar dem. Vi har tagit bort syrgasen, för att problemet med syrgas är att den ansamlas i vävnaden och den ger upphov till fria syreradikaler som slår sönder celler. Vi hörde också det både från Hugo och från Lars Olsson, att hjärnan, vi bildar alldeles för många nervceller i våra hjärnor under vår utveckling, och de måste plockas bort. Och det görs genom en programmerad celldöd, kallas för apoptos. Och den programmerade celldöden, den accelereras om hjärnan har blivit utsatt för en sån här incident med bristande blodtillförsel och bristande syresättning. Sen kan själva momentet, energibristen, ge upphov till följdtillstånd, följdsjukdomar såsom kramper, epileptisk aktivitet i hjärnan, som i sig drar mer energi och förvärrar skadan. Och det som vi har allra nu nyligen kommit på, eller vi, Pierre Garçons framförallt i Paris och andra forskare, har sett att det här
bilden jag visar, den gula, men den primära skadan, den sekundära skadan, kanske inte hela förklaringen. Det finns en tertiär skada också. Och den pågår under veckor upp till månader efter en insult. Både hos det nyfödda barnet och den vuxna människan. Och det här handlar om immunologiska reaktioner. Att T-celler, T-lymfocyter, B-lymfocyter bidrar till utarmning av funktioner i hjärnan. Och det är en nytt spännande forskningsområde som jag hoppas att kommer få väldigt bra anslag från Hjärnfonden i framtiden. De typer av skador man får i den nyfödda hjärnan är framförallt av två grader. Det ena kan man jämföra med om vi har en trädgårdsslang och vi har en massa hål i den trädgårdsslangen. Och så stryper vi vattenflödet. Det som först drabbas av att vattenstrålarna minskar, det är de delar i slangen som ligger längst ifrån pumpen. Pumpen i vårt fall är hjärtat. Och det, när vi då stryper blodtillförseln till hjärnan i samband med en sån här, då blir det en watershed. Det är det som ligger längst bort ifrån hjärtat. Och de områdena, det är områden som framförallt ligger i gränszonen mellan två artärer, två pulsådrors försörjningsområde. Och det ligger här i det här området. In vid sidan om, men parallellt med hjärnans mittlinje. Och där drabbas det då, och vi ser skador och infarkter som sen ger resultat. Om ni kommer ihåg från skolan, den här homunculus, den här gubben, projektioner av motoriska aktiviteter. Det är det som drabbar den övre delen av kroppshalvan om vi pratar om den motoriska skadan. För det är där banorna till armar och ben, men framförallt till armarna går. Den typen av skada är en långvarig subtotal brist på energitillförsel och syrgastillförsel. Om vi har en väldigt abrupt skada, till exempel att moderkakan lossnar. Mamman blöder 3 liter, kommer in till förlossningen och man gör det som förr i världen kallas för ett katastrofsnitt. Numera heter det ett omedelbart kejsarsnitt. Och barnet kommer ut efter 8 minuter och får tillbaka hjärtverksamheten efter 15 minuter. Då är det de här regionerna som ligger i hjärnans mitt, de basala ganglierna som är de känsligaste. Det är de som kräver mest energi, det är de som är aktivast mest hos det fullgångna nyfödda barnet. Och det här ger skador som är väldigt omfattande för barnet, har grava konsekvenser för hela livet. Barnet får ofta en väldigt svår CP-skada, de får även kognitiva störningar, det är en omkopplingsstation både för synbanor och hörselbanor. De kan bli blinda och det är de barn som har de allra svåraste neurologiska handikappen under uppväxten om de överlever. Lars Olsson pratar en del om våra metoder, vår gyllene standard för att titta på vad som händer med de här barnen idag. Det är att använda en magnetkameraundersökning under första levnadsdygnen, ibland under kylperioden, ibland senare. Och här har vi ett barn som har en helt normal utvecklad hjärna efter kylbehandlingen, har bibehållen isolering av sina nervceller, ingen svullnad. Om ni jämför det med barnet med B här som har en grav skada i sina basala ganglier med en svullnad och så kan man föreställa sig vad det här centrala omkopplingsstationens dåliga funktion kan betyda på lång sikt. Konsekvenserna av det här, det är död, rörelsehandikapp, motoriska handikapp, kognitiva handikapp, kommit mer och mer, synhörselnedsättning, kramsjukdom och epilepsi. Och det här förekommer i stora siffror. Cochrane är en sammanslutning där man tittar på olika studier, slår ihop dem och jämför. Och 36% av de här barnen dör om man tagit ihop 8 stycken stora studier. Och ni kan själva se siffrorna och riskerna är stora. Vilka av de här barnen kan vi då hjälpa med kylbehandling? Vi kan ju inte kyla. Det är en väldigt stor intervention för familjen, det nyligen. Det här är största ögonblick. Ni hörde vad Fredrik säger. Han får något speciell vibrato i tonen när han pratar om sitt barn. Och det gäller nog för oss allihop. Att det är det största som har hänt oss var när vi fick barn. Här kommer då en doktor och säger, nej, men du, jag ska sänka ditt barns kroppstemperatur med 3,5 grader i 72 timmar. Och du får inte ha Lisa hud mot hud och du kommer inte kunna amma henne. Så att vi ska inte kyla i onödan, utan det ska vara barn där det verkligen föreligger en risk. De flesta av er vet vad ACCA-poängen är, den kvalitetspoäng som vi sätter på alla barn, max är 10 poäng.
Vi tittar på andning, hjärtfrekvens, tonus på barnen, hudfärg. Och då har man under 5 poäng, då är man väldigt hemma. Då har man inte mycket liv i sig, man är nyfödd. Och om man har det när man är 10 minuter gammal, då är prognosen dålig. Vi har en del andra kriterier, jag behöver inte gå in på dem i detalj. Men om barnen har den tecknet på att de har varit utsatta för en syrebrist och uppvisar neurologiska symptom, kramper, dålig muskeltonus, under de för, eller ett avvikande EEG som det här är, under de första levnadstimman, då kyler vi dem. Kylbehandlingen syftar till att sänka hjärnans ämnesomsättning. Den syftar även till att påverka de här andra mekanismerna, frisättningen av de här giftiga aminosyrorna, och minska den här ökade apoptosen. Och vi ska börja kyla så fort som möjligt förstås, men inte direkt. Men vi börjar kyla runt en timmes ålder i bästa fall. Har det gått mer än 6 timmar har vi nog missat det här window of opportunity, det här fönstret. Det pågår studier när man tittar på det fortfarande. Och vi kyler måttligt mycket. Om jag trillar ner här och behöver gå igenom en öppen hjärtkirurgi, då kan man kyla ner mig till 17 grader under tiden som mitt hjärta står stilla. Så långt kyler vi inte barn, det går inte. Vi kyler om 3,5 grader till 33,5 grader Celsius i 72 timmar. Det är en lång, lång period för de här stackars föräldrarna. Jag sa att det här var Björn Westin började med här en gång i världen i Sverige här. Men det fanns vissa ställen. Det här är från en rysk lärobok som jag fick. Och det här var på 80-talet i Ryssland. Och där hade man det här att man funderade på, kan vi kyla bara hjärnan? Man skapade en kylmössa med en vattenslang, spolar kallt vatten igenom och kyler. Problemet då blir att man får en motreaktion så att kroppen värmer. Och det första stället som det då kroppen motvärmer, och det första stället som det blodet kommer till, det är just de här basala ganglierna. Så man kan få paradoxalt sett få en för hög temperatur där om man bara kyler hjärnan. Eller huvudet, förlåt. Och det här är då från en Nya Zeelands studie där man använder samma typ av kylbehandling. Det här är de metoder vi använder idag. Vi kyler hela kroppen. Det finns olika system, jag vill inte förespråka något av dem, men alla de här har använts i Sverige. Men ingen reklam, här ligger man på en kylmadrass, genomspolad med kallt vatten. De här två har en kyldräkt som man sätter på barnen. Det finns även för vuxna. Man tillämpar kylbehandling även på vuxna 60-åriga män som får sin första hjärtinfarkt. Så ni vet vad ni ska göra när jag trillar ner här. Den är väldigt effektiv och den är termostatreglerad. Man håller en väldigt stabil temperatur runt 33,5 plus minus någon grad. Jag sa att det var ungefär 150-200 barn i Sverige per år. Det är ganska få. Ska vi ha en fungerande vård av det här slaget så måste man centralisera den här vården till de stora sjukhusen. Man måste ha ett antal barn som man vet vad man gör och pysslar med. Därför måste man ha möjlighet att kylbehandla bebisarna under transporter. Här från en hämtning jag gjorde uppe i Falun tillsammans med Nadine som sitter här. Lite aparta i den här transporten var det att bilens kylsystem gick sönder. Och när de då i Dalarna skulle skicka en ersättningsambulans, det stod vandrarhem på en skylt här. Jag funderade, ska vi ta in där över natten? Men de skickade en ny ambulans och de garanterade att våran kuvös skulle gå in i den. Men så skickade de en liten Volvo 750. Så vi fick ta den tredje ambulansen, sen kom vi hem till Stockholm. Men det måste utvecklas bra system i det här landet för att etablera det här på ett vettigt sätt. Och vi är på god väg ändå. Fungerar det här då, att kylbehandla bebisarna? Ja, det gör det. Det är ingen behandling. Många forskare kommer att säga åt er att de har ett golden bullet för att behandla den ena eller den andra diagnosen. Så är det inte. Men om vi kylbehandlar de här bebisarna så krävs det att vi behandlar 7 barn för att ett barn ska få en bättre prognos. Det kallas för number needed to treat. Det är en extremt effektiv behandling. När man pratar om hjärtinfarktbehandling för medelålders män och kvinnor så brukar man säga att för att införa en ny behandlingsmetod så kräver vi ett NNT, number needed to treat, på 25. Så att det här är bra mycket effektivare. Vi minskar dödligheten markant, vi minskar frekvensen motoriska handikapp, kognitiva funktionsnedsättningar, sensoriska funktionsnedsättningar.
Och vi ökar sannolikheten till ett intakt liv, ett gott liv för barnen med 50%. Så att det är en 50% högre sannolikhet för att barnen får ett bra liv. Det har massa effekter och bieffekter det här förstås. Effekterna är det vi är ute efter. Det förbättrar som jag sa, men det har också en del bieffekter. En av de eftersträvansvärda effekterna är att vi sänker hjärnans ämnesomsättning. Det behövs inte så mycket socker som kommer dit och inte så mycket syrgas. Det paradoxala är att de får en väldigt låg puls, de här barnen, och går ner till 75-80 i hjärtfrekvens. Normalt sett har ett nyfött barn 120-160. Det ökar kärlmotståndet i lungorna. De behöver ofta respiratorvård för att de orkar inte andas själva. Det gör ont också, tror vi. Så vi ger dem morfin för att de ska ha en bra tid under vården. Och en del andra effekter, ökar urinproduktionen, det vet alla som dyker, att man blir alltid kissnödig i våtdräkten när man blir kall. Och det här tror jag har inte visat sig vara någon risk, det blir inte fler infektioner hos bebisarna. Det här är en high-tech miljö, vad sa du för någonting Fredrik? Du sa att det var cryo light. Jag vet inte om det här är light riktigt. Det här är som vår vårdmiljö ser ut. För att stötta de här barnens egna funktioner, att hålla dem vid liv så mycket som det går. Och allt det här är då normalt intensivvård av nyfödda barn. Lars nämnde NIRS förresten, ner infrarött spektroskopi. Det är allt ni kommer få se av en NIRS-apparat, tror jag, är den här lilla som står där. Det är något vi sysslar med. Under de första åren när det här startade upp här i landet så behandlades 386 barn. Det finns en ojämlikhet över Sverige. Det finns vissa landsting eller sjukhus som fortfarande inte har behandlat ett enda barn. Antingen är de väldigt, väldigt, väldigt duktiga på att sköta om förlossningar så att det här inte uppstår. Eller också så underbehandlar vi i landet. Om vi tittar på de svenska resultaten så är de faktiskt bättre än vad de har, det som har redovisats från de internationella studierna. För oss så blev det så att det var inte 45% av barnen som var friska utan det var 67%. Och vi har lägre frekvens också av mortalitet, dödligheten bland barnen. En väldigt viktig fråga i det här är, jag sa det, att vi interfererar i den kanske viktigaste tidsperioden i en familjs tillblivelse. Och det är liksom de första dygnen, första anknytningen. Och där kommer vi att ta barnet och lägga sig på en kyldräkt, lägga in det i den här tekniska miljön. Jag har en doktorand, en väldigt, väldigt klok sjuksköterska som heter Sari Kakkonen, som tyckte det här var väldigt annorlunda från det hon hade blivit utbildad i. Det vill säga, håll barnen varma, ha dem tätt, ha dem hud mot hud. Så hon intervjuade ett stort antal föräldrar som hade haft sitt barn hos oss och blivit kylbehandlade. Och när hon diskuterar med dem i öppna frågor så kommer fram fyra huvudteman hur man som förälder överlever emotionellt den här historien. Och det är emotionella landskap, hur känslorna böljar fram och hur man anpassar sig och ser till att man ser till nästa provtagning, man ser till nästa gång sköterskan kommer och säger någonting, nästa gång doktorn kommer och säger någonting. Och man försöker anpassa sig till den här alienerande situationen genom att skapa kontroll på sin dag. Det är minut för minut det handlar om. Och man söker stöd, både inre, emotionellt, om man har ett sådant. Om man har en kristen tro eller någon annan tro. Och man söker sig utåt och söker stöd ifrån sina nära och kära. Och sen normaliserar man det abnorma. De här föräldrarna vet varenda siffra, de kan varenda provsvar. Och de vet hur de här vågorna på EEG-apparaten ser ut. Det som var väldigt spännande var the moment of rebirth, som Sari kallar det för, på nyttfödelsen. Och det var genomgående att de här föräldrarna berättade om när vi värmde upp barnen och barnen blev varma igen. De kunde känna det, att det var inte det här lite vaxlika kalla huden, utan det var ett varmt barn hos dem. Så var det en återfödelse av barnet de upplevde. Och väldigt många av de här, framförallt papporna kanske, rapporterar en förändrad inställning till livet som sådant. Jag vill bara läsa upp det här lite grann.
För att det här, jag, varje gång Sari har läst det här för mig så får jag en tår i ögat. Det var en pappa som just hade varit inne hos sitt lilla barn, fått ett jobbigt besked av doktorn. Och när han går ut i korridoren så möter han en 4-5 år gammal pojke där som uppenbarligen har ett mycket svårt handikapp. Han sitter i rullstol och han är svårt förståndshandikappad. Det var alldeles uppenbart att han har drabbats av något jätteallvarligt. Inte det här syrebrist, men han har en svårt neurologiskt handikapp. Men säger pappan, det konstiga var att när jag såg honom och hans familj som gick bredvid dem så gick de där och skrattade och var glada. Och det var som de hade ett bra liv trots att han var så sjuk och handikappad. Och så minns han då att, och han återberättade många gånger, att det var just där i den stunden som han förlikade sig med det här. Att det spelar ingen roll vad det är för så skada eller sånt där. Det här är min son som ligger där inne. Och det är son, henne står det här. Vi säger henne. Och det bara är så, det är mitt barn. Och det var då han bestämde sig för att leva med den känslan i resten av sitt liv. Jag kan berätta att det just det barnet blev friskt. Men det är intressant hur vi kan anpassa oss till olika situationer i livet och hur människan är formbar. Ni som var lite uppmärksamma här märkte det att siffrorna var inte noll i högerkolumnen. Det är dit vi vill ha dem förstås. Inget barn ska dö, inget barn ska få några handikapp. Vi jobbar hela tiden för att hitta nya utvecklingsmöjligheter. Och det här med kylbehandling, kan vi kyla tidigare? Kan vi försöka gå på kanske när barnen är 20 minuter gamla? Få ner kylbehandling, för uppenbarligen borde effekten vara bättre. Ska vi kyla längre? Ska vi kyla 96 timmar? 72 timmar, det är baserat på att man gjorde grisförsök först och då kyler man i 72 timmar till 33,5 grader och då gick det bättre. Det är det enda bevisläget vi idag har. Det kan finnas bättre sätt. Ska vi kyla till 29 grader istället? Ingen vet. Det pågår studier. Gå tillbaka till mina första slides. Vi måste se, är det här någonting vi kan använda i de länder där det verkligen är vanligt? Ännu mer vanligare än hos oss med syrebrist, skador vid födelsen. Och ha low-tech. Det här är en bild från Uganda, en mamma som sitter och diar sitt barn. Och det här är en hot water bottle, men det är bara det att en cold water bottle här. Man har fyllt den med isvatten och kylbehandlar bebisen med det. Barn är små i sin volym i relation till kroppsytan. Det betyder att det är ganska lätt att kyla ner bebisar. Man stänger av värmen så blir de kalla. Och andra framtida utvecklingsmöjligheter är, finns det andra patientgrupper? Jag har inte sagt det, men vi kylbehandlar idag inte de för tidigt födda barnen. Vi kylbehandlar bara de som föds vid normal fullgången tid. Postnatala kollapser, det är de friska nyfödda barn. De har 9-10-10 appar på en när de föds. När de är 3 timmar gamla så blir de funna livlösa vid kanske mammas bröst eller i sin säng. Och de barnen borde också kunna ha bättre outcome på det här. Neonatalt stroke, som ett annat av mina forskningsområden. Nyfödda drabbas också av stroke. Det här är en magnetkamerabild på ett stroke som tar i stort sett 70% av vänstra hjärnhalvan på det här barnet. Kan kylbehandling ha en betydelse för att behandla de här barnen också? Och det här är tillståndet med en tarmkatastrof hos barn där man också har försökt kyla hela bebisen för att minska problematiken i tarmen. Och sen söker vi förstås efter andra tilläggsbehandlingar. Vi kanske ska ha en cocktail och ge de här barnen av olika. EPO vet ni alla, det är det som cyklisterna dopar sig med. Det skapar mer blod hos oss. Det har hjärnskyddande, nervcellsskyddande effekter. Allopurinol, det hoppas jag att det inte är så många som vet, det är ett giktmedel egentligen. Men det hämmar de här frisatta fria syreradikalerna. Vi kanske får hitta någon annan gas i framtiden att ha i våra billampor. För det har visat sig att om man ger xenon i väldigt låga halter i inandningsgaserna, inandningsluften till bebisar, så skyddar man hjärnan. Och sen förstås stamcellstanken, för att vi är där också och vi tror att vi kan regenerera hjärnan på ett ännu bättre sätt hos de nyfödda. Den här bilden är bara att det är lite komplicerat, de här apparaterna som behövs för att respiratorvårda med xenongas, för att den är dyr så den får inte försvinna ut i atmosfären.
Jag tänkte sluta där. Tacka mina medarbetare, Linus Olsson, son till en känd annan Olsson i detta sammanhang. Och övriga medarbetare, och framförallt vill jag harangera Sari Kokkonen som en fantastisk kvinna. Tack! Ja, verkligen. Kom, vi kliver fram lite så vi får se. Ni forskare, ni syns inte så ofta. Nej, vi håller oss i bakgrunden. Ja. Du, faror, risker med att kyla ner. Mm. Vad är det? Vad finns det? Ja, framförallt, vi var jätteoroliga när vi började med det här. Att de skulle få svåra infektioner och de skulle få andra skador på huden. Och det finns en del sådana mindre problem, men de går tillbaka alla de problem. Den största faran tycker jag, och det är det jag pratade om på slutet, det är det här med anknytningsprocessen. För att det som är speciellt att jobba med nyfödda barn, nyfödda sjuka barn, det är att vi jobbar inte med en patient, vi jobbar med en familj. Och att få till anknytningsprocessen är otroligt viktig att se till. Och därför så är det så viktigt hur vi bygger våra nyfödelseavdelningar och att föräldrarna är en del i vården. Det är den absolut farligaste, största risken jag ser. De andra bieffekterna av det, risk för blödning och sånt där, det blev inte så när vi gjorde studierna. Du säger att ni har hållit på nu, inte riktigt, men nästan 10 år. Mm. Vad får man för resultat då, lite på längre sikt? Ja, det, äldre? Det är en väldigt bra fråga. Det är lite grann embargo på det här, för att jag vet hur det gick för våra barn i den studie som vi var med i skolan. Men jag får inte tala om det, för att det är embargo från tidskrifterna. Mm. Jag kan säga det från den amerikanska studien som är publicerad, så håller de här resultaten att det blir så här mycket bättre. Mm. Och det är ingenting som talar för att det i den studie som Sverige deltog i, eller den andra som ligger nere i Sydostasien, att det kommer bli annorlunda. Så att det är en sann skillnad i utfall. Det som vi mäter vid 2 års ålder håller upp i skolålder. Lite mindre, eller de har 50% högre chans till ett intakt liv, och de har en sänkning med ungefär 30% på vart och ett av de här områdena. Kognitiva förståndshandikapp, motoriska störningar. Mm. Ibland så läser man om folk som har drunknat och legat under vatten i lång tid, och så tar man upp dem och så får man igång dem, och då talar man om att vikten av att man ligger i kallt vatten. Att ibland har varit under is och sånt, och därmed har de haft större chans att överleva. Är det här lite relaterat? Ja, det är väldigt, väldigt relaterat. För att det är vad som händer när man får de här hypoterma skadorna. Det finns en berömd läkare som hamnade ner i en sån här isflod uppe i norra Norge, låg där i flera timmar, och hon hade neråt 10 grader i kroppstemperatur, och sen så värms upp. Vikten är att man värmer långsamt, för att om du värmer snabbt så frisätts det skadliga ämnen, och det går för fort, celler spricker och så, utan du måste ta det gradvis, annars får du en överreaktion i hjärnan. Just det. Då undrar jag, du var inne och talade om att det finns andra områden man kan applicera det här på. Är det så att vi ska börja duscha kallt allihopa på morgnarna? Det är alltid nyttigt. Kan det vara något? Det är alltid nyttigt. Jag blir piggare i alla fall när jag gör det. Så att det är nog klokt. Ja. Men det allvarligt, alltså det viktiga är det vi har lärt oss väldigt mycket av det här, det är ju det att vara för varm i samband med att man blir sjuk eller annat, råkar ut för någon skada. Det tror jag gäller både nyfödda barn och äldre individer, större barn och vuxna. Det är direkt skadligt, för hypertermi, det skadar celler. Okay. Bra. Sen kan man gärna få 39 grader när man varit ute och joggat, det är helt okej, men det kyser ju av på ett naturligt sätt. Just det. Tack så mycket. Tack snälla. Mats Blennow.